Hej! Jag heter Simon Hellström. Jag är sekreterare i Ung Prat Södertälje. Och som ni kanske har läst i Aftonbladet så finns ett boende här i Södertälje som inte gillas av dess grannar. Att det byggs. Ni kan ju läsa lite kring det här och det där som de skriver. Och det är mycket sorgligt tycker jag. Jag ska själv flytta till ett boende i Södertälje. Och man blir irriterad, man blir ledsen, arg. Men det är ingen idé att vara arg för det löser ingenting. Det är ingen idé att vara ledsen för det löser ingenting. Det är bättre att vara kreativ och göra en video om det, tycker jag. Och vad vill jag säga om det här? Jo, det tycker jag att alla ni där ute som bor i det området, jag tänkte säga var, men det är Södertälje, att jag är inte farlig, jag är inte störd, jag är inte liksom farlig för allmänheten, jag är jättesnäll. Jag heter Simon, jag har Asperger. Det är min diagnos. Och ni där ute då, som kanske har Asperger ska flytta dit, ta inte åt er. Det är liksom folk som har fördomar, finns överallt. Hörde någon som sa på Facebook, det är tydligen samma sak söderut Sverige. Det är sorgligt tycker jag. Men jag tycker alla er som liksom står på era åsikter och sånt där, att ni ska tagga ner lite. Så att liksom, man kan inte bygga ett samhälle på fördomar. Det funkar inte. Eller ett villaområde. Ja visst, jag skiter i om eran villa liksom går ner i pris för att det ska byggas ett LSS-boende. Skiter jag fullständigt i. De här människorna ska någonstans att bo. De här människorna ska ha någonstans att leva. Att lära sig rutiner. Och ni sätter emot det. Att en annan människa ska få ett drägligare, mer självständigare liv. Det är just det ni vill. Eller? Förstöra för någon annan. För att ni tycker att de förstör för er. Vilket de inte gör. Och håller inte med mig så kan ni adda mig på Facebook. Simon Hellström med. Så kan vi prata om det. Och ja, det var väl allt för mig. Hej då.